Hej och välkommen till Kalla fakta. Ikväll fortsätter vi syna den så kallade Sanningsrörelsen som hävdar att den amerikanska regeringen själv var inblandad i terrorattackerna i USA den 11 september 2001. Kalla faktas Jonas Berg och Alexander Vujanovic har sökt de krafter som ligger bakom rörelsen och som stöttar rörelsen. Funnit högt uppsatta politiker, Hollywoodkändisar och dessutom mer extrema grupperingar. Och nu visar deras granskning att den här konspirationsteorin letat sig ända in till den svenska riksdagen. Men vi ska börja med en kort sammanfattning. Vaken.se. Vi delar ut information som ofta är dold i media. Till exempel om 11 september 2001. I förra veckans Kalla fakta granskade vi Sanningsrörelsen, en rörelse som fått starkt fäste på gräsrotsnivå i Sverige. Sanningsrörelsen driver budskapet att 11 september-attackerna i USA var ett insiderjobb av den amerikanska regeringen och inte ett terrordåd av Al-Qaida. Kalla faktas opinionsundersökning visade att 18% av svenskarna mellan 16 och 29 år anser att USAs regering själv var inblandad i 11 september-attackerna. Sanningsrörelsens argument finns samlade i filmserien Loose Change, som uppges ha klickats drygt 155 miljoner gånger på internet. Här påstås bland annat att vicepresident Dick Cheney medvetet undvek att stoppa flygplanet på väg mot Pentagon och att World Trade Center kollapsade på grund av utplacerat sprängmedel. One of the best ways to describe September 11th is a false flag operation. It was designed to alter foreign and domestic policy and bring about changes within the country that could not have been done without it. Med Loose Change har 26-årige Dylan Avery fått en ledarroll inom Sanningsrörelsen. På rörelsens filmfestival i Kalifornien träffade vi också David Ray Griffin, en teologiprofessor som skrivit 9 böcker i ämnet de senaste 5 åren. I know that explosives of some sort had to have been placed in the building. Vi träffade också Sanningsrörelsens just nu viktigaste vetenskapsman, Niels Harrit, en dansk kemist som säger sig ha hittat nanotermit, ett avancerat sprängmedel i dammrester från Manhattan. Men kritiker menar att Sanningsrörelsen helt saknar bevis för sina teorier, att rörelsen egentligen är något annat. I do find it very, very similar to either a faith-based movement, to a religion, or to a religious cult, or to, let us say, one of those very far-left organisations where there is a lot of emotional attachment to the belief system. We are change! We are change! We are change! Blir de farliga vid något moment? Ja, möjligen om de når upp till beslutsfattare vid centrala positioner. När vi nu fortsätter vår granskning ska det handla just om anhängare på högsta beslutsfattande nivå i Sverige. För Sanningsrörelsen har nått in i den svenska riksdagen. Vänsterpartiets ledamot Egon Frid tog steget i sin blogg på en av partiets hemsidor under rubriken "Vill du veta sanningen?" Mitt svar att veta sanningen blir ja, och det står jag för. Detta svar ledde mig vidare till att bli första svenska riksdagsledamot och politiker som officiellt vill veta sanningen om 9/11. Min nyfikenhet har ännu en gång lett mig till nya vägar, och till råga på allt så har jag fått nya teorier om vad som verkligen hände 9/11. That's perfect. That is exactly what we need. We need high-level people in positions of power to all stand up and band together. It's very important because, Americans love Swedes. We've always historically been friendly
countries. You know, in Swedish, you know, we really have Swedes on a pedestal. Hej, det är Egon. Ja, hej Egon. Jonas Berg, jag är reporter på TV4. Hej. Men Egon Frid vill inte berätta för oss om sina nya teorier kring 11 september-attackerna. Jag kan inte backa på att jag har gjort det, och det har jag väl egentligen ingen skäl till att göra, men jag vet ju att det är fler som skulle vilja göra det men inte har kunnat gjort det på grund av att det är en omöjlig debatt. Jag har inte mandaten att stå för de politiska svaren här. Det är alldeles för kontroversiellt att... Vi ringer flera gånger och begär en intervju. Men Egon Frid tycker inte att han har någon skyldighet att prata om sitt engagemang. Ibland får man stå för vad man har gjort, men sen behöver inte det leda till ett vidare ansvar. Vad är det egentligen som en av Sveriges riksdagsledamöter anslutit sig till? Vilka krafter finns bakom sanningsrörelsens utbredning? I samband med Egon Frids ställningstagande tog sanningsrörelsen nästa stora steg i Sverige. Det skedde här på ABF-huset i Stockholm när David Ray Griffin, rörelsens inofficiella ledare, höll sin första föreläsning i Sverige. Good evening. I have not been to Stockholm since 1965. I'm very happy to be back. Samma dag publicerade Dagens Nyheter en kritisk artikel. Den här sortens konspirationsteoretiker och förintelseförnekare är samma andas barn enligt skribenten. The fact that the lecture was held in a good place was criticized in advance by a major journalist who criticized on the basis of ignorance. And that's what we get. We get people who know nothing about the kind of work we're doing. How many of you came tonight because you saw Mr. Alinsky's article in DN? That's great. We had to move to the bigger room because of Mr. Alinsky. With enemies like that, who needs friends? Vi träffar artikelförfattaren Torbjörn Ilensky i just den föreläsningssal som Griffin framträdde i. Jag tyckte att det var anmärkningsvärt att ABF med sin stora folkbildningstradition väljer att bjuda in en person som är helt utanför allt vad folkbildningstradition heter. Ja, jag har svårt att förstå vad som var så extremt provocerande. Eventuellt var det kopplingen som gjordes mellan antisemitism och förintelseförnekande och 9/11 Truth-rörelsen som jag gjorde. You know, it's a ridiculous charge, but still they will make this kind of charge and try to keep people away and say, oh, these are creepy people. He knows nothing about me. I slutet av Griffins föreläsning fick publiken ställa frågor. Så här lät det när en av åhörarna klev fram till mikrofonen. Does it not start with a family named the Rothschilds, 6 generations worth, and then it goes down with Zionism and Freemasons and neocons. Mannen frågar David Ray Griffin om han också anser att Israel är inblandat i 11 september-attackerna, om det är sionister som styr världspolitiken och om den judiska makteliten har hindrat sanningsrörelsen från att nå ut i de stora medierna. As long as people like Obama, who has a Zionist in principle cabinet with him, I think the details of it, the names you mentioned, I have not gone into, I know these names, I have not gone in to study them enough to be able to speak definitively on it.